På Drottningholms slott föddes Gustav V, och där fick han också sluta sin långa levnad. Han föddes i en av flyglarna och dog i själva huvudbyggnaden. Födelsedagen var en ljus försommardag i mitten av juni, dödsdagen en symbolisk gråkall, regnig och disig höstdag. Budskapet om konungens bortgång spred sig hastigt över hela landet via radio och press. Det dröjde inte länge förrän de första svenska flaggorna i huvudstaden var hissade på halv stång, och fler blev det. Först på slottet och sen alla andra byggnader. På gator och torg var det osedvanligt stilla denna sorgens dag. Det officiella budskapet om att hans majestät konung Gustav V den 29 oktober hade avlidit lugnt och stilla på Drottningholms slott spikade snart upp på slottsdörrarna både i Stockholm och ute på Drottningholm. På Folkets hus vajade fanorna på halv stång, och på Strandvägen fick flaggningen utländska inslag. I den rika flaggskruden sågs alla de främmande ambassadernas och legationernas nationsfanor sänkta till sorg och deltagande. Ute på Råsunda fotbollsstadion bringade fotbollsfolket den bortgångne monarken sin hyllning genom en stämningsmättad ceremoni. De båda lagen, Djurgården och Helsingborg, skred långsamt in på planen med Djurgårdens florbehängda klubbfana i spetsen och ställde upp i linje med varandra. Fotbollsförbundets ordförande, statsrådet Gunnar Danielsson, höll minnestal, varefter en tyst minut påbjöds och flaggorna hissades på halv stång. Mycket folk samlades snart på Stockholms slott, och högvaktens avlösning blev ett uppskattat avbrott för det troget väntande, tysta och gripna skarorna. Man väntade i långa köer på att få skriva sina namn på kondolianslistorna som utlagts en trappa upp i västra slottsvalvet. Hela dagen var det en jämn ström av folk från Lejonbacken in över Borggården med västra valvet som mål. På måndagsförmiddagen marscherade livkompaniet upp på slottet för att paradera vid de historiska ceremonierna då Gustav den VI Adolf tillträdde sitt höga ämbete. Kungaförsäkran avlades i konseljsalen där statsministern förestavade eden. Vid den stämningsmättade ceremonin i rikssalen höll konungen minnestal över sin bortgångne fader. Här avlade serafimeriddarna, militär- och ämbetsmannakårerna, tro- och huldhetseden. Här tillkännagav också konungen sitt valspråk, plikten framför allt. Efteråt mottog konungen folkets spontana hyllningar tillsammans med drottning Louise. Detta skedde på den historiska balkongen över Norrbro. Gång på gång kallade massorna ut de kungliga som fick bocka och buga i det oändliga. Prinsarna Wilhelm och Bertil var också med ute på balkongen. Där talade konungen till folket med hög och klar röst. Så blev det prinsessan Sibyllas tur tillsammans med kronprinsen Carl Gustav och hans systrar, de rara Hagaprinsessorna. Då blev det nytt jubel. Och drottning Louise kallades ut ensam och tilljublades. Det var så länge sedan landet hade en drottning. När kungen med lille kronprinsen på armen till sist kom ut ensam blev hyllningarna öronbedövande. Till sist äskade kungen åter med en karaktäristisk gest tystnad för ännu ett tack. Nu går var och en hem till sitt. Tack!